de här fördomarna om att vi som har på oss hijab eller muslimer är terrorister. Typ. Så har du bomben under hijaben eller? Ja, så har du bomben. Vad är grejen? I den här podden så reser vi runt om i Sverige och träffar olika kompisgäng. Idag är vi i Jönköping och i studion så har vi Asma, Haram och Atari. Välkomna! Tack så mycket. Vad är grejen med er? Grejen med oss är att vi är hijabisar. Från Jönköping. Var det så ni blev vänner? Ja, faktiskt. Ja, faktiskt. Nej, var det så? Eller, nej, det var inte alls. Vad var det som gjorde att ni drogs? Men jag tänker personligheten på något sätt. Alltså, vi alla bara connectade på smooth sätt. Och sen det bara kom till att vi blev bara vänner. Det är sant. Men jag tror också att det är för att vi alla tre hijabisar som går in i samma skola. Så det blir också mer connection mellan oss alla tre. Ja. Men om ni skulle liksom ge mig en bild bara lite så här, och alla som lyssnar så här, vem är vem? Okej, så jag är den här typen. Gym rat. Ja, det är gym rat. sure. Jag gymmar. Och som drar jokes all the time. Alltså, det kan vara en dag vi verkligen är inte på humör och sen kan jag dra ett skämt och så till slutar det vid alla tre sitter och garvar. Jag är typ en sån som tar skolan seriöst. Ja, Och för det gör inte de. Jo, men det är vi alla. men för mig är det typ mer seriöst. Och sen även med vänner och familjen. Alltså jag älskar att spendera tid med dem. Vem är du då, Tari? Så jag älskar att måla. Jag har alltid haft det som en hobby. En side thing. Hon målar faktiskt fint. Hon målar jättefint. Du är konstnär. Ja, men nu när jag har börjat gymnasiet så har jag liksom gått nu teknik, samhällsbyggande miljö. Där så har vi mycket med att rita, designa. Men det känns ju ändå som att ni tre är ganska olika. Ja, men vi connectar genom våra olikheter. Alltså, även religionen och så. För kolla, alltså, jag tror att jag har kommit mycket närmare de här tjejerna. För att vi ber tillsammans i skolan och så. Och vi pratar om islam. Om typ allmänt att bli bättre muslimer och så. Alltså, det har gjort så att vi alla tre har kommit närmare varandra. Man vet ju att man kan relatera till den andra personen redan då. Bara av att se, men du har hijab. Alltså, vi kan ändå relatera. Men du klär på dig din hijab varenda dag. Du kommer till skolan varenda dag. Alltså, folk har kanske fördomar om dig, precis som de har om mig. Det är så här, du är precis som mig. Det är så här, just like me. You're just like me. Exakt. Man säger så här, det här är min syster. Alla kanske inte vet vad en hijab är. Men det vet specifikt jag då. För att jag har frågat ChatGPT. Okej, det är bra. Har ni koll på ChatGPT? Ja, klart. Ni vet vem det är. Och då frågar vi ju då, vad är en typisk hijabi? En hijabi är en muslimsk tjej som täcker håret. Hon skickar passivt aggressiva astaghfirullah-meddelanden till sina vänner om deras Instagram-inlägg. Men lyssnar på harammusik och sminkar sig i smyg. Och det är... Stämmer det? Är det vad en hijabi är? Alltså, första, en tjej som bär hijab. Och det är en slöja. Det är rätt. Skicka passivt aggressiva astaghfirullah. Till inläggen. Meddelanden till inläggen. Alltså, vi brukar ju typ använda ordet astaghfirullah, mashallah, subhanallah. Det är bara såna här ord vi använder. Men det är typ aldrig, vi brukar typ ändå skämta också. Men inte om aggressivt. personer gör något konstigt eller vi bara astaghfirullah. Han lägger ut ett inlägg, jag kan skriva ett skrack för det där. Kom igen. Men det är kul, eller? Det är kul. Ja. Men det är klart, man använder ju det för att det är liksom... astaghfirullah, så här, varför gör du sådär? Så här, wow, alhamdulillah, så här, wow, barakallah, så fin. Det är så här, muslimska ord som man lägger ändå till. Nu så har även typ, jag har sett många svenskar till exempel som brukar ändå använda så här, nej det där är haram, gör inte det. Men jag tycker det är roligt. Och att man lyssnar på harammusik och sminkar sig i smyg. Sminka sig i smyg, det kanske händer ibland. Alltså, men vi gör ju det. Du ser själva. Du ser ju helt smyg. Men inte Jag smyg. tycker att lyssna på musik, för harammusik är ju när det finns svordomar eller det finns när de sjunger dålig, alltså typ något om någon sexualitet eller något sånt, då är det harammusik och så. Alla vi försöker sträva efter att bli bättre muslimer och så, försöka inte lyssna på harammusik och typ inte sminka jättemycket. Men är det så farligt om man gör det? Alltså det är inte jättefarligt, det är bara att om man inte gör det, då är det, alltså man får good deeds om man inte gör det. Alltså egentligen är musik överhuvudtaget haram inom islam. Man ska inte egentligen lyssna på det. Men
det är svårt att sluta lyssna på det direkt. Det finns det är musik inte överallt. svårt att sluta. Det är mer liksom att det finns bara överallt. Men om ni kollar på tv? Ja, det finns är musik. Gå in på Kolla- TikTok, det första du ser är typ en låt. Det är så, okej, men jag kan Men jag tror verkligen det är inte undvika det. skillnader om man typ lyssnar, alltså typ att man vibar med den. Eller typ att man råkar lyssna fast man tänker inte jättemycket på musik. Men gör ni aldrig det? Att lyssna på musik? Ja. Jo, eller alltså vi gör ju det. Nej, men alltså att gå runt och liksom vibar till den på stan. Jo, alltså när jag gymmar då alltså jag pumpar musik så här. Då, men det är svårt att gymma utan musik. Och även om jag tar av mig musiken, det finns ju högtalare överallt. Det är kanske 10 högtalare överallt så pumpar med låtar. Så det är väldigt svårt att gymma utan musik, för det finns, alltså musik finns överallt. Skulle ni kunna beskriva en typisk hijabi? Alltså, om inte ChatGPT har Ja, men typisk hijabi. rätt. Ja. En kvinna som bär slöja som ja, det är obviously low shit. Men alltså att bära hijab handlar inte bara om att täcka sig. Det måste komma från insidan. Så vi är människor, vi gör fel. Men idealet är väl en kvinna som ändå så här fokuserar på religionen och att du tänker bra, alltså du tänker positivt och att man utför ändå alltså goda handlingar och att man hjälper människor för Guds skull. Och för sin skull Ja, för sin skull egentligen också. Men har ni varit utsatta för något så här hat och hot eller någon liksom fördom eller någon har gjort någonting, sagt något eller så här? Har ni varit med om det? Man får ju lite kommentarer, lite så här blickar kanske. Från äldre skulle jag säga mest. Kanske inte från yngre. Det är äldre mer som typ så här, är old fashion, som kanske inte vet så mycket om islam eller kulturen. Och som ser det som oppressing. De kanske tänker men det är de här fördomarna om att vi som har på oss hijab eller muslimer är terrorister typ. Så har du bomben under hijaben eller? Ja, så har du bomben. Vi kan ju skratta om det med oss själva, men när det är seriöst då är det verkligen seriöst. Ja, det är klart. Men känner ni er uttittade? På något sätt, men jag tror nu i samhället så förstår folk lite mer. Så det har blivit mycket bättre. Eller nu när vi går i gymnasiet, nej faktiskt inte. Men kanske när man var yngre, då fanns det inte jättemånga hijabisar. Eller så. Då blir man så här lite marginal om man säger så. Man är lite utanför om man säger så. Eller typ så att när man ofta så säger de, så här, var kommer du? Eller så här, vart bor du? Innan man ens hinner svara, då säger men bor du där? Och ser de en miljöprogramsnamn i Jönköping. Det är så här, varför skulle du anta att jag bor där? Alltså jag kanske inte bor där. Det är så här, alltså vadå, som ett utsatt område? Ja, utsatt område. Så här, men bor du där? Och så tänker man, okej, varför jag hinner inte svara ens. Det är så här, varför du antar ju för snabbt och då hinner man inte svara. Nej. Och då så tänker man, okej, men då har du verkligen fördomar. Det är så här, man verkligen vet vad du tänker på. Bor du där? Nu har jag flyttat dit. Så stämmer det. Nu stämmer det. That is true. Alltså för mig så är det typ att jag tror många typ har trott typ när jag var yngre och så att jag kanske när jag hade hijab att de trodde att jag hade hijab 24/7, att jag inte tog av det alls. Alltså även om jag gick hem, de trodde att jag sov med hijab, jag vaknade med hijab, jag duschade med hijab. Att jag gjorde allt med hijab. Nej, men alltså grejen är, jag brukar bara ha på mig hijab när jag är utanför mitt hem. Alltså när jag är hemma, då har jag inte alls hijab. Ta av det direkt. Jag tar av det direkt. Jag gör något annat. Jag fixar också mitt hår. Jag går också på fester alltså i familjen och så. Jag tror många tror att bara för att vi har på sig hijab att vi inte tar hand om våra hår eller typ fixar det fint och så. Men det här med duscha är ändå sjukt. Alltså, det är inte så att du duschar med tröjor eller... Hur dum är du och tror att man duschar med hijab? Det är så att duschar du med kläder? Ja, men exakt. Duschar du med kläder? Sjuk fråga. Har ni fått den frågan? Ja, faktiskt. Från barn dock, så det där är lite förståeligt. Det där är okej. Jag har också hört att folk tror att man inte hör. Alltså, de frågar, det låter sant då. De frågar, det är så sant. Det är så sant. Det är så. Jag hör. Nej, men jag har ju så här undercap under mitt hår. Eller under min hijab. Och så, vi har ju nationella prov, så här, till exempel engelska och svenska, där man ska lyssna. Och då brukar jag alltid dra bort lite. Alltså från undercap, för att, alltså jag vet inte om det är mitt problem eller så här, fler hijabis. Men jag behöver verkligen så här, dra ut mina öron för att kunna liksom, kanske höra lite mer. Eller när man får typ så här bestämda grupper, säger vi. Och sen en svensk hamnar med typ bara med invandrare, säger vi.
Då tänker jag så här, okej, men de känner sig lite tillbakadragna. De känner sig inte lika bekväma som de är med andra, om man säger så. Då tänker man, okej, men varför kan inte du vara lika bekväm med mig som du är lika bekväm med de andra? Då tänker man, okej, men du har säkert fördomar. Men har ni fördomar om dem? Ja, men det är det. På så sätt så... Jag skulle säga att det skulle hända samma sak om det skulle vara tvärtom också. Om en typ en blatte skulle vara bara med svenskar. Det är sant. Men jag tror det beror på också på något sätt. Alltså, vissa klasser kan vara liksom halva blattar, halva svenskar. Och det kan funka jättebra. Jag har haft flera svenska vänner och de är jättetrevliga. Alltså verkligen. Det beror bara på hur öppen man är som person. Och det är det som jag tycker om. Alltså våga fråga. Och våga svara verkligen. Alltså, ta inte det på ett negativt sätt. Du som hijabi eller du som utlänning. Alltså svara verkligen. Och du som svensk, om du har frågor eller du... Så här, bara fråga på, det är okej. Om du inte vågar fråga framför andra, kom privat. Som till exempel de lärarna som kom privat till mig och frågade mig. Jag tar det verkligen som ett positivt sätt. För att om man inte frågar, då får man aldrig något svar. Och om man ska gå och söka, då kanske man inte får ett riktigt svar heller. Som till exempel ChatGPT är. Alltså, man får ju inte ett riktigt svar direkt. Häromdagen faktiskt, jag satt med en eller kvinnlärare. Och så satt vi och pratade bara liksom random. Och så frågade hon bara genuint. Hon bara, men jag har alltid velat fråga dig här frågan. Hur ser ditt hår ut? Och så men här kommer det. Och så satt jag och förklarade hur mitt hår såg ut. Och det var en fråga, eller det var någon sak som jag verkligen blev jätteglad att hon tog upp. Hon bara, men hijabis, det är inte alla hijabis som har på sig hijaben så här. Vissa har lite så man ser lite håret. Vissa har så, vissa har verkligen jättetäckt. Och så satt jag och förklarade till henne, men alla gör ju på sitt egna sätt. Man har ju hijab. Hijab är ju egentligen hela saken av hijab. Det är för att täcka sitt hår. Vissa gör inte det på ett fullständigt sätt. Men alltså, alla har ju sina egna avsikter av style och hur man vill ha det. Så det är inget man kommenterar av direkt. Alla gör det på sitt egna sätt. Så. Men kan ni ändra lite hur ni har eran? Att så här, ena dagen det ser ut så här, andra men det är så färger. här. Jag brukar alltid ändra färger bara. Ja, färger, men det är inte liksom hur. Alltså, nej, jag är van vid den här stilen nu. Det här är min stil. Det är din. Jag är van vid den här. Alltså, grejen är, jag brukar alltid ha på mig svart hijab. Det bara idag, det bara hände. Jag tänkte inte på podden. Jag bara tog på mig grön hijab. Känns som lite Teletubbies här. Jag sa det till dem innan också. Så här, lite Teletubbies, för vi har olika färger på hijabs. Teletubbies. Annars så materialet också av hijaben. Så man har, alltså det är bara det jag brukar ändra på. Det är materialet och lite färgen. Alltså när jag köper klänningar och så, jag tänker inte på vad ska jag ta på mig under den eller nej. Jag tänker mest på jag måste hitta en hijab som matchar med den här klänningen. Det är jättesvårt att hitta studentklänning, alltså hijab, det är så svårt. För att jag beställer ju oftast kläder, för det finns inte hijabvänliga kläder här i stan eller Jönköping, eller ingenstans egentligen. Och då hittar man oftast inte, eller oftast när man hittar en lång klänning med långarmad, då är antingen så här ryggen naken eller här framme naken. Så man hittar verkligen inte. Det är jättesvårt som hijab att hitta en klänning. Det som är så bra också nu i sociala medier, så hijabis, de är ju en liten community. Så de brukar alltid lägga ut alla ni som tar studenten, passa på och beställa från den här hemsidan. Den här hemsidan. Exakt, så det blir jättevisigt. Man kan hitta det sig bra, man får ju hjälpa varandra. Liksom. Man hittar det speciellt på TikTok, där hjälps det ändå ganska mycket. Det blir som att hijabisarna ändå startar en liten minigrupp och så hjälper varandra. Det var en grej jag skulle ta upp faktiskt. Det var, nu är det faktiskt inte så, nu är det lite mildare. Men när man var yngre så brukade oftast mina lärare, när man gick i 2:an, 3:an någonstans runt där, så brukade mina lärare eller mentorer fråga mig, Asma, blir du tvingad till att bära hijab? Jag vet inte om ni har fått den frågan. Och det var så här, mina föräldrar har alltid sagt, alltså det är ditt val. Det här är ditt val, du blir inte tvingad eller så. This is your choice. Men att lärarna oftast frågade, blir du tvingad? Det var så här, okej, hur kändes det? Det kändes så här, varför frågar du typ inte den andra lilla tjejen som har jättekorta short framför alla, blir du tvingad att ha korta short? Det är så här, varför ska jag bli utsatta? Men förstår ni någonstans varför de ställer den frågan? Alltså jag förstår det. För det finns ju länder där kvinnor blir nedtryckta och på riktigt blir tvingade att bära hijab och så.
Men Och det får man inte göra. Man får inte tvinga någon att göra något. Absolut inte. Men jag var ändå jag var jätteglad. Alltså jag var så här, när jag var liten, jag hade... Alltså jag var lite skum när jag var liten. Nej, jag hade eyeshadow som matchade med hijab. Och det var så här, då, alltså det är väl en tecken på att barnet ändå är glad. För att det är så här, varför skulle de matcha med? Alltså jag var ändå så här stylish när jag var lite. Obviously, du ser hur glad jag är. Men jag tror att situationen kanske inte ser ut för alla. Vissa gör det så, alltså vi tre, vi har på sig hijab för att vi valde själv. Men kanske vissa andra, som till exempel i många länder, som till exempel Afghanistan, i några andra länder, då är det typ så här lag, alltså att man blir tvingad av staten eller någon annan, att man blir tvingad att ta på sig hijab. Och då har även lärarna den här känslan, okej, så om man blir tvingad i de här länderna så blir det säkert för mina elever också att de blir kanske tvingade av sina föräldrar och så. Men så ser det inte ut för alla. Jag tror inte heller man borde fråga direkt, tänker jag. Som lärare så tror jag, alltså du har ju den här personen som en elev i till exempel, vi säger 1 år. Då ska man ändå kunna observera personen. Barnet, se om verkligen barnet mår bra eller inte. För som du, Asma, så här, läraren fick dig att få den här idén om det kom verkligen som en chock, för den här läraren sa det från ingenstans. Jag tänkte, oj. Ja, och då började du ändå tänka på det. Ja. Så det där kan påverka dig mer än egentligen vad hijaben gör. Så det, jag själv som liten, innan jag började hijab och sånt, så hade jag själv fördomar på hijabis. Alltså det är jättechockande. Jag levde med min mamma, hon hade hijab. Jag kände alla i min släkt, de flesta hade hijab. Men alltså det är det som jag förstår också, så här, barn kommer ju ha fördomar, äldre kommer också ha fördomar oavsett. Vad hade du för fördomar? Jag hade, det var lite konstigt, men typ som ung så har man det här med typ så här, kärlek, att man så här, han var lite gullig, han var söt. Jag trodde hijabis kunde inte ha sånt. Jag trodde hijabis var alltid så perfekta. De kunde inte bli kära, de kunde inte ha crushes, alltså ingenting. Så jag tänkte så här, okej, när jag blir hijabi, jag tog det inte så här på ett negativt sätt. Jag bara, okej, när jag blir hijabi, jag kommer lämna allt det här. Jag kommer inte kunna bli kär längre. Okej. Men sen när jag förstod, när jag klädde på mig det, så jag bara, okej, alltså det här var jätteskumt. Hur kunde jag tänka sådär? Och sen... Vad var det du insåg? Att det var inte alls sådär. Alltså, hijabisen är inte så perfekt, det är bara ett plagg som man tror. Och jag startade med hijab ganska försiktigt. Jag klädde inte på mig det så här, direkt som just nu. Jag hade på mig så här, inte undercap. Jag visade mig lite mitt hår. Jag brukar vara så här, i skolan och bara fläta mitt hår. Och sen klädde på mig hijaben. Alltså, det var mitt, så här, väldigt milt. Men ju mer jag gick in i så här, processen och förstod. Och jag älskade verkligen hijab. Jag älskade verkligen det. Och sen man hittade sin stil. Och man förstod ju att alltså, fördomar kommer ju komma. Det är bara att man måste förstå dem. Men senare så förstod jag varför min lärare frågade mig faktiskt. Det var för att det var lite skumt, jag vet inte varför jag gjorde det. Men jag var ung, jag var liten, okej. På idrotten så brukar jag ta av mig hijab. Och sen när vi går ut på mig hijab. Det var så här, okej, min lärare blir kanske blir confused. Jag kanske aldrig hört det här förut. Jag var liten, jag var så här on and off med hijab. Jo, men det är samma sak här. Jag hade också... Så det blev en plot twist där. Så jag fattade senare varför min lärare frågade. Blir du tvingad? Och sa, okej, men då förstod jag så vart han kommer ifrån. Jag fattade det. Jag tänkte också, vi pratade om det lite innan också, men med ditt namn. För du sa du måste uttala det rätt. Gör jag det nu? Haram. Så det är mer viktigt att säga haram. För om man säger det haram, då blir haram betyder ju förbjudet och så. På arabiska också allmänt. Men alltså jag använder också haram-ordet och så, men mitt namn är specifikt, alltså det är haram. Det är inte haram, det är haram. Men det är många i Sverige, jag tror det var på det sättet man säger mitt namn, alltså allmänt, då blir det haram. I arabiskan, al-haram eller al-haram betyder egentligen, ni vet, inom islam så har vi det här med vår heliga plats, Kaaba. Man brukar också kalla det al-haram. Och det är ju det som hennes namn egentligen är. Så det är bara att folk inte förstår det. Speciellt här i Sverige så förstår folk inte det. Så de kan sitta och retas lite och säga haram, så här förbjudet och sånt. Fast det är ju inte egentligen så. Men hur känns det då? Eller brukar det bli konstigt? Eller brukar folk så här skämta? Jag brukade hata det när jag var jag gick i typ ettan eller typ, alltså grundskolan och så. Jag brukade i Sverige? Och typ nu så bryr jag inte ens mig längre om det är någon som råkar kalla mig fel. Jag bara,
när hon brukar inte vara där så brukar alltid folk fråga mig så här, varför heter hon så egentligen? Och så sitter jag och förklarar till dem. Och så säger de så här, men okej. Ja, men då förstår man. Det är så true friends are. True friends. Det var andra som får liksom förklara, ta din fight liksom. Exakt. Vi är ju just nu i bibelbältet. Har ni hört talas om det? Att det kallas det, att Jönköping ligger liksom i bibelbältet. Att det är mycket kristna. Ja, det är det. Ja, märker ni av att det är många kristna här? Att de är kristna men de är inte väldigt religiösa har man märkt. Inte dra till kyrkan varje söndag. För jag har ju många vänner. Alltså jag har inte bara muslimer vänner. Jag har också kristna vänner. Men jag har också typ buddhister, hinduer. Alltså jag har typ en grupp av vänner som är som har diverse, som har olika religioner och så. Och jag brukar inte tänka på det. Eller jag blir inte påverkad av det. Nej. Det är bara att jag lär mig om deras religioner också. Jag är jättenyfiken. Jag vill också veta om andras religioner. Det är inte så att jag är muslim, jag vill bara veta om islam. Så. Nej, jag vill fortfarande veta om andras religioner och så. Ja. Jag respekterar det jättemycket. Kan ni känna mer typ connection med en kristen person än en ateist än en icke? Eller? Ja, Det är för att vi båda tror på Gud. Vi tror på att det är skapat. Ser ni liksom likheter? Ser du? Ja. Alltså för det första det med Gud. Vi tror också på typ Jesus. Till exempel, de ser det som... vad var det? De ser Jesus som Gud. Fast Gud, vi exakt. ser Men som profet. vi tror också på Jesus fast som en profet. Ja. Och sen även många berättelser som är i Bibeln finns också med i Koranen och så. Så vi kan nog relatera på många olika sätt. Men då tänker jag att det är dags för lite quiz time. Yes. Då ska vi testa era skills kring Jönköping och ett Jönköping. Nej, vi hittade knappast hit. Well, nu får det upp till bevis. Okej. När var första gången en kvinna bar hijab i en fotbollsmatch i VM? Bonus om ni vet vilket land. Wow. I'm just gonna take a Vad tror ni? Jag vet inte, jag typ skäms. Alltså, jag borde ändå får vi veta det här. diskutera lite här? Alltså, hej, we should know. Ja. Okay. Får man använda mobil? Nej. Vi får diskutera det här. 1900 någonting. 1900 någonting. Tror ni det var Ni kan säga liksom lite olika också, så det ska bli en liten tävling mellan er. Okej, jag säger 2005. 2005. Okej, jag säger 2000. 2000. Alltså 1993. Alltså det är jätterandom. Okej, ja. 1993. I vilket land? Vänta, land måste vi... Jag tror hon är... African maybe? Nej, jag tror faktiskt ändå att det är... Arab? Eller en hijabi? Nej, jag tror det är typ här i Europa måste det vara, tror jag. Frankrike. Okej. Frankrike är väl lite emot hijab. Rätt svar är 2023. Du skojar. Var första gången. Jag var ändå närmast. Du var närmast. Vilket land? Och landet är Marocko. Oh my god. Och det var Nouhaila Benzina heter hon. Nouhaila Benzina. Jag kollar inte på Jag har fotboll. inte Alltså, riktigt det är så så dåligt. Ja, vi kollar inte. 2023. Pretty late. Sent. That's pretty late actually. 2 år sedan. Wow, Verkligen, world, 2 år shame sedan. on you. Ja. World. Nästa fråga då handlar om att bada. Tycker ni om att bada? Ja. Ibland. Ja. Alltså, inte i havet. Använder burkini? Nej, jag använder bara vanliga kläder. Alltså såhär, byxor och Hijab, alltså välja modest kläder. Men vet ni vad modest. burkini är? Ja. Vad är det? Vill du förklara för de som inte Vill du vet? förklara? Burkini, det är väl... Alltså, det är, Helt täckt eller? nej, det är typ mer att det är löst. Alltså, det är så här mer lösta kläder och sen att det är helt... Att det sitter ihop. Tröjan och byxan sitter ihop. Ja, alltså det är ju en blandning mellan bikini och burka. Så därför har det blivit burkini. burkini. Jo, det sitter. Jag tror jag har en sån har hemma. en sån också. Ja. Okej. Men i alla fall, för frågan är då, vilket år uppfanns burkinin? Tror ni? Alltså, om fotbollen var 2023, det här måste vara sjukt. Det här måste vara så här, typ 2022 eller någonting. Eller 2020. Nej. Burkina har varit här ganska länge tror jag. Eller inte jättelänge, men typ 20-talet, 2000... Jag vet inte, jag får 2013 kanske. 2013? 210. Vi säger 2020. Så jag 210. 2020? 210? Ja. Fattar du? 2010. 2010. Du trodde... 2020. Ja. Men rätt svar är 2004.
Okej, Jag var fortfarande nära. det var nu 20-talet. Så Andra sa att det var Ja, men se, men ändå liksom. Jag tänkte ändå att Burkina ändå funnits. Alltså jag blev ändå chockad över att det är ganska så sent. Men, Jag men libanes, tänkte australiensisk designer. Aha. Sista frågan, det här handlar mer om Jönköping då. Okej. Vem av medlemmarna i ABBA är född i Jönköping? Wow. Är någon av dem födda i Jönköping? Vänta, jag Har kan inte inte namnet på koll. ABBA. Jo, jag vet det. Ja, du vet det? Jag vet att någon från ABBA-gruppen har bott i Jönköping. Det har växt upp Vem här. av Alltså, det är dem? född i Är liksom född. Ska jag säga namnen? Ja. Benny Andersson, Agneta Exakt. Fältskog, Björn Ulvaeus och Annie Frid Lyngstad. Det är Jag tror antingen Annie. den första Benny Andersson, eller den där tredje. Jag gissar på Annie. Björn Ulvaeus. Ja, en av dem. Gud, jag gissade på alla förutom den som faktiskt. Nej. Det är Agneta Fältskog. Det här är inte bra. Alltså, vi måste gå tillbaka till skolan och lära oss. Ja, men det kan vi berätta. Du vet att Agneta Fältskog Alltså, vet vi i alla fall. är från Jönköping, okej? Bra jobbat ändå. Det var lite svåra frågor, men ni löste det. Jag tror Vi att det var löste du, Adam, som vann quizet. Bra då. Thank you. Vi har fått in jättemycket följarfrågor. Första frågan är då: hur skulle ni reagera om en i gänget tar av hijabin? Just nu. Okej. Alltså inte så mycket faktiskt. Det hade varit så okej. Det känns bra Jag för skulle bara fråga min kompis varför du tog av. Om hon hade någon Tvingad. Tvingades av. Nej, men typ, om hon har någon anledning bakom det eller typ varför hon valde att göra det. Jag kommer inte attackera min kompis direkt efter. Bara, varför gjorde du så? Vi är inte hijabis längre, vi kommer inte connecta. Gå ifrån. Don't talk to me. We're not friends anymore. För det är hennes vilja, hon får göra vad hon vill. Här kommer en fråga. Hur dejtar man halal? Dejtar halal. Yo, I knew this question would come. Kontakta kvinnans farsa. Men hur, kan du berätta hur det går till? Jag tror det beror på lite traditioner. Det kommer lite såhär, faktiskt. dating och traditioner, religion. Allting är liksom ihopsatta. Först tänker jag man ska kunna kolla på personen. Alltså bara allmänt så här, kanske långt håll, kanske inte så nära så här, gå inte för nära personen heller. Bara försök att lära känna personen. Och om det är en bra person, ta alltid en person som kan vara i mitten av er. Som Alltså, man kan ska inte vara kontakta den ensam andra med personen. Ja, var aldrig ensam. Och det är dating halal då. Ja, det där är den riktiga dating halal egentligen. Ja. Men jag tror dagens dating halal dating är till exempel om man går i samma skola säger vi. Och så här, du känner så här connection mellan er säger vi. Då pratar man så här, hej, alltså, så här, du känner samma som mig, okej, jättebra. Och sen om man vill ta det till nästa steg till marriage, då berättar man för föräldrarna, okej, men mamma och pappa, jag har träffat den här killen eller tjejen. Sen okej, men det går över till steget att föräldrarna träffas. Sen det blir att familjerna kommer över, det blir en te, att ni sitter och snackar ihop, äter tillsammans. Och där händer det någonting. Alltså där får ni diskutera framöver. Men om ni har någon crush, det... Alltså att ha crush är faktiskt inte så farligt. Så länge man inte gör något haram. För det är det som är grejen. Alltså att vara i en relation med någon. Om jag till exempel är i en relation med en kille. Då är det haram. För, alltså, om jag håller händerna med personen. Det där är haram. Men att jag får tycka vad jag vill. Jag får ha crush på vem jag vill. Alltså, vi är unga Ni kan tjejer. ändå snacka om det. Bara, men gud, han är så snygg. Ja, Såna ja, grejer. alltså, Så här för långt håll, okej. Ja, men det ska får inte ni vara- ha liksom bara så, ja men vi är liksom 17 och så bara, jag vill ha en pojkvän. Alltså, Fast jag vill inte liksom gifta mig. Alltså, men man behöver inte göra någonting med, alltså så här, Nej. det går inte. Nej. föräldrar märker när du ljuger. Så Ja. det är så här, du kommer aldrig... inte bara det, alltså, Jag vill det- inte ha något för tillfället. Jag vill ha något för evigt. Alltså exakt. jag vill inte bara vara med en person som kommer lämna mig om ett år och typ vara med en annan kvinna. Nej, jag vill ha en person som är villig att stanna med mig hela livet. Och då är det att jag vill gifta med personen. Exakt. Ja. Har du någonsin hört det här uttrycket dating to marry? Alltså att man dejtar to marry. Att inte bara så här, en liten fling eller så. Att man är verkligen... Det är så här, vill du ha den här personen, okej, till marriage. Så Ja, men inom dating islam. alltså att du dejtar, det är typ, ja men det är väl det man gör. Man dejtar ju, eller det är inte alls det man gör, man får göra vad man vill. Men jag menar att om vill du inte dejta liksom olika?
Alltså menar du samtidigt eller? Nej, inte samtidigt. Alltså, jag menar till exempel att, så här, att man gör det halal. Liksom, att, så här, men det är en tredje person med. Det är den här personen verkar nice. Och sen så börjar man liksom träffa den. Och så inser man bara, no. Då kan man och då lämnar man. Och då liksom bara, men så träffar man någon annan. Alltså och bara, det är tillåtet. Alltså att man ändå kan liksom finnas options. Eller vad man ska säga. Liksom. Ja. Men hur ser ert kärleksliv ut nu då? Vi har inte killar. Nej, men alltså, man kan träffa på folk och sånt. Och så, jag vet inte, alltså, typ så här, man träffar på, man pratar med olika killar. Det är inte som att så här, man får inte alls prata med killar. Man pratar med killar, men man har ju sin limit. Alltså obviously. Dejtar ni svenska killar? Om de var muslimer, ja, det spelar ingen roll. Dejtar. Nej, men alltså så här, marriage dejtar. Många kanske tror att vi dejtar bara, eller typ letar efter bara eller personer som är bara som oss. Som ser utlänningar ut. Men egentligen så spelar det ingen roll. Så länge man är muslim, så länge man har en bra karaktär, så spelar det ingen roll. Så någon som har konverterat typ, hade varit, alltså, det spelar ingen roll. Så länge han var muslim. Alltså, jag har också typ extra med respekt till personer som typ konverterar. För de har ju en sån backstory till varför de konverterar. Och det kommer också motivera mig och typ bli ännu bättre muslim. Vad tycker ni om homosexualitet? Alltså jag respekterar det, men jag själv, alltså jag är inte en homosexuell eller jag skulle säga att jag respekterar dem som människor. Det är aldrig att jag kommer säga, men nej, jag tycker om det. Nej, hej då, jag vill inte prata med dig längre. Alltså, men skulle du kunna vara vän med en? Ja, det är klart, men det är aldrig att jag kommer själv säga att det här är bra till dem. Jag kommer aldrig säga det. Jag kommer fortfarande ha den här åsikten om att det här är inte bra. Men om du tycker om det okej, det är din grej. Och varför supportar ni inte? För det första, det är emot min religion är emot det. Och plus det andra är att min kultur är emot det. Så det är så här, 2 delar av min identitet är emot det. Så det är så här, du kan inte säga till mig, men kom vi gå till Pride-tåget. Det är så här, nej, jag kommer inte följa med det. För jag vet mina gränser, jag supportar inte det, men jag respekterar det. Och jag tror faktiskt många hade så här blivit jättesura nu när de hör och så här, hon supportar inte. Men det är vad jag tycker. Det är så här, och det säger jag också, för man har ju rätt till sin egna åsikt. Eller så, det finns, som du säger, så här, nu kanske någon säger det, men och det får man ju tycka vad man vill. Liksom, på samma sätt du som får man tycka det, jag får tycka det här. Hur ser ni på abort? Det är en bra fråga. Det är en jättebra fråga. Jag tror det beror på. Vissa kvinnor, det beror på vilken situation och hur du blev gravid. Till exempel, nu i samhället så har det varit mycket om det här med rapist, att man blir våldtagen, och det är absolut inte bra. Och det här barnet, det blir ju inte något barn som du själv vill skapa heller. Så jag ser det som, alltså, det beror på vilken situation. Men när det kommer till det här så tycker jag så här, kvinnan har full rätt att kunna göra abort. Men om hon var gift och så här, råkade bli gravid, och fast hon älskar sin man och allt, så då tycker jag så här, då ska man inte bevara barnet. Då är det så här destiny. Då det är meant for be. Du vet inte vad det kommer komma ut. Alltså det här barnet, du kanske kommer älska det här barnet. Och det är jättebra. Det är sant. Och jag tycker att man ska vara lite så här mer försiktig. Det är så här, vill du ha barn? Alltså, man kan ju använda även protection och så. Ja, det finns protection. Alltså, så här, i Sverige vi har tillgång till allting nästan. Exakt. Det är så här, tänk 2 gånger innan du gör någonting. Vill du bli gravid? Okej, men använd inte protection. Fast vill du inte bli gravid, det är så här, det finns protection. Du kan hitta det överallt legit. Du kan hitta det närmaste affären. Du kan hitta det överallt. Det har ju varit mycket snack om det i USA och sådär, typ abortlagar och sådär. Så det är säkert därför många frågar om det och religion och sådär. Men vad tycker ni om det då? Ska det finnas en lag att man är får eller inte? Typ, vad tycker ni om det? Jag tycker i den USA-lagen, jag tycker de borde ta bort det helt ärligt. För det är så här, människorna, de får göra vad de vill. Det är så här, du kan inte stoppa människor. För det är så här, om du försöker stoppa människor, ett helt samhälle, det kommer sluta upp med att det blir massa rörelser, det kommer bli massa det är ju många protester i USA som handlar som abort. Det. Och så jag tycker att man borde ändå ta bort den här lagen och låta människorna göra sitt val. Det är så här mycket, you do you. Gör vad du vill. Gör det du känns bäst för dig. Så om du känner dig bra inom det är så här, gör det. Men det borde inte finnas någon lag som stoppar dig.
vi brukar alltid fråga den här frågan till nästa kompisgäng som ska vara med i podden. Om ni hade fått välja vilka tre personer skulle sitta här, eller vilket typ av kompisgäng skulle vara med i podden. Det kan vara vad som helst. Det kan vara man är från någonstans. Jag skulle nog säga furries. Furries? Ja, Right. low-key, jag vill se det där. Varför då? Varför furries? För jag vill verkligen veta hur... deras perspektiv. Alltså, varför? Det är inte, alltså, jag vill kunna förstå dem mer. Ja. Det är det. För det är så något så nytt också. Så, här. Så varför inte? Men då vill jag bara säga tack så mycket för att ni ville komma hit och vara med. Tack så mycket. Asma, Haram och Atari. Tack så jättemycket för att ni ville komma hit. Tack så mycket. Tack för att vi fick komma hit. Tack. Eller att vi fick komma till er. Det är ju det att vi fick komma till Jönköping. Så att, visa. Och vill ni se mer av Tänk till, glöm då inte att följa oss på TikTok, Insta och YouTube. Och vill du höra mer av podden, då finns vi där poddar finns. Och vill du tillsammans med ditt kompisgäng vara med i podden, då får ni jättegärna DM oss på Instagram. Vi hörs nästa gång. Hej då!